Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Let's Play Super Mario Land. Och vi är på näst sista banan av spelet. Och vi försöker bara överleva. What? Alltså, stupid turtle. Men de är så små så det är så svårt att träffa sitt hopp på dem. Okej, okay. Han springs. Vill ha en svamp här dock. Det kanske är en svamp, men jag vågar liksom inte riskera. Den sprängs. Ah! Oh, oh. Det var tanken hela tiden, tja! Spring, spring, spring! Jag skulle tagit vänster istället. Den här banan kan ju vara så väldigt jobbig ibland, men... Jag har klarat den förut, det ska inte vara några problem, men den här var problem i alla fall den här gången. Så. Ta det lite lugnt nu. Känn att nu är det inte så mycket kvar av spelet. Bara en bana som är jobbig. Självklart så ska en stor bullet bill paja mina chanser. Okej. Okay. Det var nära att han fick skott i ansiktet. Kom igen, jag vill inte dö av den här pelargonien. Pelargonia är en blomma om ni inte visste. De här kan ju vara också ganska jobbiga. Men det ska nog gå helt. Okej. Hej, hej. Okej. Det gick helt okej. Jag tror ändå att det var en svamp i den där ena blocket där. Jag sitter just nu och skakar som aldrig förr typ. Det känns ändå som att det gick inte så här dåligt när jag spelade in häromdagen. Just den här biten vill jag bara förbi. Okej. Okay. Ah! Wow! Vi tar det liksom lugnt. Det är bättre att vi kommer fram liksom... Hela i en bit om man säger så. Så trillar jag ner. Det är bättre att vi kommer dit hela och rena än att vi kommer dit halva och fula. Så. Ja. Schysst. Kasta av mig plattformen. Så. Nu hoppas vi otroligt mycket på 3 extra liv här. Även som sagt. Även om liksom sista banan inte är svår och så, men man hoppas ju ändå på lite. Nej, en stupid blomma. Ja, sista banan nu då. Den här gången är vi inte på ett rymdskepp eller vad man säger. Jag tycker även om att rymdskeppet var i typ under vatten. Eller under vatten, ja, i vatten, ni förstår nog hur jag tänker. Nu är vi i ett flygplan istället. Så hoppas att den här inspelningen blir bra nu och inte liksom... Spelljudet blir typ alldeles för högt. Jag har ju som sagt höjt upp micken. Ja, oh, där, den, ja, oh, tja. Hallå på er. Men det finns en väldigt bra taktik till bossen. Det är typ... Man skulle kunna säga... Alltså det är ingen... Nej, jag vet inte. Jag kan inte säga det nu i alla fall. Jag vill inte spoila känslan för er om att få se bossen första gången. Ska vi förbi alla de här? Wow! Ta det lugnt.
ta så mycket pengar som ni bara hinner. Kanske ni kan få något extra liv. Nej, det gjorde ni inte. Eller, jag gjorde inte det, men ni kanske gör det. Ni kanske lyckas bättre än mig. Här får ni bara liksom skynda er igenom så att ni inte blir klämda. Vi kan ta med. Vad har vi mer här framme? Okej, ett sånt här parti. Mindre kul, där jag tänkte väl det. Sådär ja. Den här molnet är bara att skjuta. Det är... Så. Här är lugn. Nu kommer sista bossen här. Det rör oss i takt med musiken. Det viktigaste här är att bara köra så defensivt som möjligt. Vad jag menar med defensivt är att bara akta er och skjut samtidigt. Det spelar ingen roll var ni skjuter. De träffar honom ändå på ett sätt. Alla skotten kanske inte gör det, men ni förstår hur jag tänker. Se. Sista bossen är inte alls svår. Det är pinsamt. Det är det. Så är det. Oh, Daisy, Daisy. Eller, jag tror inte det är hon själv som pratar om sig själv i tredje persons form. Your quest is over. Och nu så tar de sitt rymdskepp och åker ifrån. Rymdskepp i Super Mario. Visst. Ja, detta var hela spelet. Inget långt spel, men ett mycket bra spel. Får ni chansen att spela det här spelet så tycker jag absolut ni ska spela det här spelet. Riktigt bra spel. Men som sagt, kör det på riktigt Game Boy, kör inte det på emulator. Om ni har sånt där skitljud, typ. Ja. Jag får nog tacka för mig i alla fall. Så syns vi i nästa Let's Play som jag faktiskt ska spela in redan här efter. Så tack så mycket för att ni har kollat. Ha det så jättebra. Hej då.